det gör jag, det gör jag. Okej, okay, jag ska vlogga idag. Så ja, ja! Hej då! Och fest så ska jag vara med. Olof menar jag. Det är vår gäst idag! Så, vad brukar du äta för någonting? Fruit Loops! Okej. Så, har du någon husdjur? Ja. Vad heter den? Fruit Loops. Okej. Han är väldigt fint. Nu är det dags för veckans Fruit Loops! Jag menar det veckans tävling. Tävlingen är så här. Man ska springa 4 varv. Den som springer först vinner. Tack så mycket för hjälpen. Inga problem. Bye bye. Är du beredd? Ja. Så trött. Jag vet vad jag ska göra. Bara några steg till. Åh nej! Vinnare! Andra plats. Första plats bollen, andra plats Julina. Var är Olof? Ah, där! Ah, där! Jag menar första plats Olof. Ja, det var kul, jag vann. Det var allt för min vlogg! Nej, min! Ha, ha. Thank you.